Brännström redo. Vad spännande. Det var nog nervös jag. Det är inte jag. Det är inte själv. Jag är inte nervös. Lilla syster Chrysler är en undgången, vilket innebär att hon får bara grundomgången. Emma, varsågod och rid. Och ta det lugnt. Precis, ja. Namn sprang iväg, vilka steg. Emma Nilsson. Jätteduktig. Hon är Hon är vet avdrag. Om det Det var 4 fel på hinder och tiden 42,0.